Hej allesammans, välkomna till en ny vlogg. Och det är idag som jag ska åka till London. Så jag hade tänkt att ni får följa med mig nu måndag, tisdag, onsdag, torsdag. För det är då som jag kommer vara i London. Jag vaknade precis. Sitter och äter två rostade mackor. Och ska kolla lite på YouTube. Och sen så ska jag chilla lite. Nu är klockan 10 och planet går 2:20, så jag har ändå typ nästan hela dagen på mig att göra typ vad jag vill. Men nu ska jag kolla lite på YouTube, äta lite och sen så får vi se vad som händer. Hej hej! Så nu är vi på väg till flygplatsen. Lena är lite flygrädd. Nej. Nej, nej. Men vi är i alla fall på väg till flygplatsen. Klockan är 13:29 och planet går 15:20. Så det är typ 2 timmar kvar. Yes. Är ni taggade? Ja! Så nu är vi incheckade och klara och jag precis gått på toa, det är därför det låter. Men så nu ska vi fortsätta och snart går vårt plan. Nu är vi framme i London efter mycket ommen och tåg och tunnelbana och värme och kyla och allt. Så är vi i alla fall här och klockan är typ 8:30 och vi är svinhungriga. Jag har inte ätit något sen typ frukost. Och här är vårt hotellrum. Jag och pappa ska sova här i bäddsoffan, bord, Emily, kök, här uppe, loft. Där sover Lena och Emily. Men nu ska vi dra och äta för jag är svinhungrig. Nu har vi ätit och det var jättegott. Ni såg min jättegoda mat. Nu har jag äntligen provat fish and chips i England. Det var inte så speciellt. Typ den på Gröna Lund är godare. Men jag ska prova och äta fish and chips typ någon dag igen. Fast på ett typ riktigt fish and chips ställe. Nu ska vi dricka kaffe, spela lite kort och bara chilla. Sen ska vi gå och lägga oss. Imorgon så får ni följa med till Harry Potter museumet. Så det här var allt för idag. Tack så jättemycket för att ni kollade. Jag älskar er. Vi ses imorgon. Puss, hej!